som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter en har tagit slut. Besåg jag en bild av en flicka med en skadskjut en kaka i famn. Och hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande laka. Hon springer på taniga ben. Och hon bölar och bär och hon hoppas och tror att det inte ska vara för sent. Svensk rap igen och till ett instrument. Jag är 100% bäst när det gäller inga argument. Var så hard, fråga Ison. Hatar det, hatar för jag gör det nice som ingen annan kan, redan stil. Jay-Z borde bara ge mig. Let me see your face.